Jag hänger på deras båt just nu. Jag tror att de håller på att leta efter mig. Ja. Jo, men vi kör den. Bara kör, fortsätt hit och så ger vi runt babord lite grann sen. Så att de fortsätter ha något att göra. No die! Det är någon yngre unge. Jag tror att det är samma person. Det kan vara. Styrbord. Ja. Bara så att de håller sig uppmärksamheten i föran. Nu skjuter de på en haj. Jag är inne i kaptenshyttan. Yes! Yes! Lägg dig och sov, ja. Eller gör något. I wanna take a beer. I'm gonna get one. I wanna take a beer. I'm gonna get one. De har en captain's chest här. Gud, ja. I kaptenshyttan. Ställ den längst bak på kaptens på balkongen. Yeah. Oh my god. Jag är så nervös, jag vill inte att de ska se mig. Vänta, nu. Lite syd-sydväst. Okej. Okay. Jag tror att de inte har sett mig. Alltså det här är så stressfullt. Vänta, håller på att gå in. Vänta. Jag drar uppmärksamhet. Är ni nära? I'm puking. Hoppas vi tillräckligt för att de ska höra. Vi är på väg här, vi ser dem. Nu går de in. De hittade mig. Hello. How are you doing? I needed to borrow your bed here. Okay. It's comfortable. We don't have a bed on our boat, so I'm sorry. Hello. I just needed to borrow your bed here. Okej. Okay. Smyg in riktigt nära akten. Nej, de dödade mig. Han tog kistan. Han hittar kistan. Jag tror de inte har hittat kistan än. Men de kommer säkert hitta den när som helst. Där är de. Gud. Yes, jag sålde deras kistan. Oh, yes. Nice. Yes. Det är det bästa som har hänt. Och jag ser deras båt härifrån. Jag ska försöka båda dem igen. Jag vet inte om de hör oss. Jag har push to talk, har jag. Ja, det gjorde jag också. Men alltså, de reagerar inte. You gotta shoot better to hit me! Undrar om jag kan nå bakre masten. Kom igen. My mother shoot better than yes. That! Yes! Jag har gjort min jävla buske. Jag går det före, Johan? Jag sitter på deras bakre mast. Yes! Okej. Okay. Do you fear death? I am the ghost who dwells on the ship. Oskar, är du som pratar med dem nere på stranden? Ja. Ja. Säg åt dem att det finns ett spöke på deras skepp. You have a ghost on your ship, mates. Who you gonna call? Ghostbusters. Nu kommer de tillbaka här nu. Jag ska alltid ge dem att göra. Nu när de kommer, då kan du prova att ghosta lite. How dare you trespass my ship? Leave now, or I will consume your souls. What? Reaktioner.
This is my ship. Oh, hi. Leave now. Det är bara lite så här fnitter och så var den där ungen som bara, what? Wait, I want to try out something. Fantastiskt. This is not your vessel anymore. This is mine now. Leave. Yes. Shoot yourself out to the sea and get devoured by the monsters within. Now do as I command, you who still are here. Raise the anchor, mermaid. Raise the anchor. No, Cat and Corner, do not come up to the crow's nest. Raise the anchor. Do it now. Ligger de kvar och är på andra avspås? Well, that's... Ja. That just mean... Cat and Corner, han har hittat mig. Nej! Men han vet inte riktigt hur han ska nå till mig. Yes! Man ska sätta sig bakom masten och bakom stegen där då. Stop singing! Stop it! Raise the anchor! Oh, wait, the anchor. Wee, you anchor. I raise the anchor. Wee, whoa. De spelar med. Ja. Cat and Corner. Nu börjar jag närma mig här. Now you. What are you doing? Fråga you have a ghost on your ship. You said raise the anchor. Fråga vart kistan är. Good, raise the anchor. Cat and Corner, han sitter med mig här nu. Nej! Nej, de sköt ihjäl mig, de jävla sopporna. There's a galleon coming this way. From the port side. No. They're coming port side. Well, we will just now you truly have destroyed the ship, haven't you? You foul beings, how could you do this to me? Är du här? My only weakness! Vi ska ghostbusta den här skiten. Vi ska lägga den och så ska vi skrika åt dem. Vi ska ghostbusta, vi ska få en exorcism här. Yo! Heard you had a ghost problem! There you are. Hey, the Ghostbusters! No, they're coming! The Ghostbusters are coming! Kör igen. Hey, heard something about a ghost problem, is it true? Do I shoot the boat? As well. Be a shame if you had a ghost in your ship. Yes! Kill those Ghostbusters! They're trying to take me down! They're my only weakness! You really do something about that ghost you have? Like that? That's a real problem. It can be a real pain in the butt, you know? Seriously, ghosts on your ship is the main cause of ship sinking. You should really do something about that ghost problem. Actually, we can help you. We can offer you a good deal on ghost busting. Just saying. Nu, de har inte kollat.
De bara inte koll på vad som händer just nu. Nu åker de på grund. Åh, oh, jag ser det, jag ser det. Nej, vad gör de? Står vi också. What have you done to my ship, you insolent fools? Ship, you insolent. Hate to say I told you so. You're worthless. Now bring me gold. Gold. Okay, can you stop talking in that voice, please? It's annoying. Then you have to do maybe something about it, don't you? Ghosts get on your nerve, is it? I mean, they can be really annoying. And when I say annoying, I mean really annoying. We had a ghost in our ship once. Okay. Went on for hours. Who's driving? Like, talking. We couldn't do anything about it. It was horrible. Then we hired the Ghostbusters. That is truly impolite. Sorry about this. I mean, you have a ghost on your ship. We're offering to help you. And that's bring how you're down doing. The Ghostbusters. I can't even. No. That's unacceptable. I'm sorry, that's unacceptable. Kom igen, skjut ner det här skeppet nu. I accept your offering, Captain Cornet. Thank you. Oh no! They're trying to bring us down! No, not the Ghostbusters! Kill them! Get yourself into a cannon! We'll shoot you over there! Well, on the state. De kommer försöka skjuta sig över. Jag är på väg över. Oh, jag får så här massa stråk. Yes, ram them! Destroy them! De rammar mig! Oj, de kör över mig! Bokstavligen! Fire all your cannons. Okay. Ah! Hey! Is it the ghost again? Okay. Ah! No harm, please. No harm! Oh yes, you want them harm. Destroy the Ghostbusters. I hate to tell you, like, but we're kind of sinking. What do you mean we're sinking? It's impossible! Vänta, åh, jag måste göra en grej! Repair the ship, jag måste captain! Göra en grej. Åh gud, repair vänta, de får lägga kvar! Jag måste ha hinken! Ja, vi sjunker! Nej, okej, det var... Yes, the Ghostbusters ship have sunken, yes! Into the deep! Börja ösa på vatten på deras skepp! De försöker ösa ur ös på bara! Ja, skjut till mig. But you have a ghost problem! But you have a ghost problem! Yes! Okej. Fix the ship! Nu tog de mig. Det här är typ det bästa som har hänt. Han ramlade ner. Hello? No. What are you doing? You insolent humans. Gain you some gold, sir. You can't kill me. Cadence Cornets, I shall have my gifts. Oh, gud. Trollar de här ungarna nu. No! De fick mig. De dödade mig. Finally. Oh. Okej då. Ska vi göra något produktivt eller ska vi nöja oss så? Jag tycker vi nöjer oss nu. The Ghost. Åh, oh, det här är typ det bästa som har hänt. Åh, det är så jävla kul. Ghostbuster Challenge, för fan vad bra alltså. Åh. Oh.